Morsning, powergamer.se. Jag heter Anders Sandberg och The Ringed City har kommit till stan, så att säga. Det är alltså den sista DLC-delen för Dark Souls 3. Och efter detta, ja, vad jag vet, så är det klart. Det är liksom, det ska vara slut sen. Och i The Ringed City-DLCen, som för övrigt är den andra DLCen, då den första var Ashes of Ariandel. Så den här gången så bjuder From Software på 4 sproilans nya bossar och nya områden att utforska och nya föremål att hämta. Och i sedvanlig ordning i våran trevliga bossrun här på Powergamer så är det bossarna vi har valt oss att fokusera oss på. Och jag är ju inte sämre än att jag ska visa er, ja, de 4 som det här DLCn har att erbjuda. Så precis som den här trevliga killen markerar, han säger vart vi ska gå. Jag tycker vi följer efter. Fast det är ett långt fall, men jag litar på att vi överlever. Vi kör. Frågan är om vi överlever vad som väntar här nere. Okej, vi börjar med buffa. Allt är bra. Som ni ser, jag har 2 stycken emot mig. Jag tänker mig att jag får fokusera en i taget. Hur jobbigt den är. Kan du vara stilla? Nu har båda börjat komma efter mig. Ah, sabla skit dock. Jag var för seg med att använda Estusflaskorna. Det var lite pinsamt. Tacksamt nog så är jag väldigt nära till bossen. Men ja, jag tror absolut att jag ska kunna fixa de där 2 utan problem. Problemet blir bara att jag måste liksom vara bättre på att använda flaskorna. Jag får inte vara så girig. Nu har jag visserligen förlorat en hel del HP. Vi kan testa och se om det går att besegra honom utan att jag behöver slösa på Ember. För jag vill gärna inte använda dem som jag har. Visst, jag har dem för att de ska användas. Men samtidigt så vill jag gärna spara på dem till mer akuta situationer. Tjena, han hoppar fram så trevligt. Ah. Andra sidan, nu är det lätt att veta när man ska använda en flaska. Jag får bara bränna av så fort som jag har förlorat halva livet. Typ. Jag tänker mig att slå på... Benet är alltid populärt. Men att få dem här separerade däremot, det är en annan femma. På andra sidan, så nu verkar det ändå gå relativt lätt. Ja, bra. En är borta. Perfekt. Och här, en kvar. Det borde jag kunna ta hand om. Med osann lätthet. Och samma sak som gjorde någon. Slå på han i benet. Det tror jag har gjort. Jag tror de kan bli staggered av det. Jag kan inte annars då. Det här var ju relativt lätt. En slag till så är den död. Det är då man aktar sig för att inte vara taxi. Så. Kör den där. Den där. Så, färdigt. Nej, inte färdigt. Inte färdigt alls. Nu händer någonting mer. Jag går in och bonkar på dem. Dang it! Stor eld och flamma. Ajajaj! Sablar!
Ja, han blev större. Eller en av dem blev större. En är ju fortfarande väck, tacksamt nog. Aj. Aj! Skjuter på mig bakifrån, vad är det för stil? Aj, de kan ju bli undvikt. Aj. Han gör ont. Han gör fruktansvärt. Ouch. Mycket ouch, känner jag. Aj! Det var lite för nära för min smak. Kom igen då! Nej! Det var inte meningen att du skulle ta... Aj! Kast med liten gubbe. Aj! Liv! Bonka! Kom igen! Kom igen! Träffa honom! Nu måste han vara död! Yes! Om han inte har ytterligare en fas. Nej, vad han gjorde! Åh, oh, härligt! Soul of the Demon Prince! Mwahahaha! Nice! Han dödde! Var är bonfiren? Ska alltid finnas en bonfire. Var är den? Hello! Är det där inne? Nej, men något annat är där. Där är visserligen en bonfire. Men det är någonting annat också. Vad händer här? Small Envoy Banner. Okej. Finns det något mer här? I eldhavet? Inget nämnvärt direkt jag kan se. Nåväl. Bonfiren. Spara. Eller ja, till bonfiren resa mig. Och så kan jag fortsätta mitt äventyr. Men utforskandet, det gör jag på egen hand. Ni får bara nöjet att se de stora feta bossarna. Och det är väl alltid något, tänker jag. Sådär, bonfire lit. Vilar. Demon Prince avklarad. Sådär. Lysande! Det var en bra start på The Ring City, tycker jag. Så en avklarad, tre återstår. Tack så mycket för att ni har spanat in ytterligare en bossrun på powergamer.se.